Nog så att vi vet att det har varit väldigt upprörda tomgångar i Luleå. Dels fick de ett mål bortdömt och sen det som du lite grann in och nej, det var Petter och jag som såg det att toucha på. Vi ska höra vad som sägs från Petter Larsson Nilsson, Luleå-tränaren, som inte var glad efteråt. Ja, det är bara att kasta domarna åt helvete. Vad fan, vi får regler före säsongen. Jag har allt som står i vår makt att inte ta sig in på målet. Vad gör Billy? Han gör ingenting för att ta sig. Sen är det tre stycken som tar pucken i deras killar. Målvakten, en back och ytterligare en back som slår in den i vårt eget mål. Jag menar, om jag parkerar på gatan, jag kan ju inte köra in i han om någon parkerar fel. Alltså det är bara att glömma, ta bort. Gnäller att vi har folk på lite på matcherna. Jag kommer att sluta som tränare. Jag kommer aldrig att... Det här är, jag kommer att lägga av som tränare, lovar här och nu. Jag är så fruktansvärt besviken på domarinsatsen. Man kan ta bort ett mål när man håller på och driva varenda dag med det här spelet. Att dra folk mot kasse. Och vi gör allt som står för hans match och sen drar man ända bort det. Jag bara kasta domarna åt helvete och ge mig böter om jag vill. Jag tycker det är så jävla dåligt. Domarrummet kan de sluta med också. De behöver inte ta ett enda domslut en enda gång någon domare, för de skyller på domarrummet hela tiden. Det äntligen vänder matchen. Vi har haft otur 2-0 i röven, vänder matchen och så ska man ta bort det. Ta bort all glädje som finns i hallar överallt. Lägg ner verksamheten, kasta åt helvete. Jag är så fruktansvärt less. Inget kritik mot er i Simon, men domarna är så jävla beige och domarrummet kan man dra åt helvete. Jag förstår att du är väldigt besviken. Nej, du förstår inte, du är besviken. Jag skulle kunna mörda i det här tillfället faktiskt. Jag är så fruktansvärt jävla irriterad. Tack så mycket, Petter. Ja, tack.